medborgare. Det förfärliga som vi i det sista hoppats världen skulle förskonas ifrån har inträffat. Ett nytt stort krig har brutit ut. Det mörknar i världen. Det gäller en strid på liv och död. För eller emot tron på det evigt mänskliga hos människorna. Du sätter landets säkerhet på spel med dina skriverier. Han har en moralisk syn på omoralen. Men han säger att du är sjuk. Ja, jag är sjuk. Vad fattas dig? Det är min man som fattas mig. Du är förblindad av ditt hat mot tyskarna. Jag hatar inte tyskarna, jag hatar nazisterna. Kom ihåg att om det blir krig så är det ditt fel. Lämna min tidning i fred. Så att du ska få leka med elden för ditt höga nöjes skull. Om Torben fortsätter så här så ruinerar han tidningen. Du inser väl att du står överst på deras lista. Vems talan för du, Torgny Segerstedt? Yttrandefrihetens och mitt samvetes.